Hej allihopa! Jennifer heter jag och välkommen till min nya video. Det känns jättekonstigt, idag ska jag prata på svenska. Ja, idag är jag jätteglad, alltså superpeppad, eftersom jag har fått i posten en jättefin grej från Sverige. Och det där är ju faktiskt de Caia Cosmetics ögonskuggspalett. Och den ser ut så här. Den är jättefin. Oh god. Alltså jag är så glad. Och jag är så stolt. Den här sminkmärket Caia Cosmetics, den grundades av Bianca Ingrosso och hennes manager Vanessa Lindblad. Och de två tjejerna är ju fantastiska, de är så vackra, så verkligen. Och jag har följt faktiskt Bianca som nästan hela tiden. Alltså hon har ju varit en av mina absolut favoriter i Sverige. Och det är ju för att hon är ju halvsvensk och halvitalienska, precis som jag. Och jag har alltid sett upp till henne, jag tycker hon är jättevacker, har jättebra stil. Och jag älskar hur hon gör sitt smink faktiskt, hur hon gör sina ögon och allting med olika ögonpaletter. Och när jag fick höra att hon gjorde sin eget sminkmärke, tänkte jag, gud, jag måste köpa allting. Så det är därför idag tänkte jag jag skulle göra min första video på svenska, eftersom det är ju ingen annan riktigt som vet vad Caia Cosmetics är ännu, eftersom de skickar bara inom Sverige, så de skickar inte utomlands. Och jag har ju som tur då, för att en av mina bästa vän i Sverige sa till mig, men skicka till min hemadress och sen skickar jag vidare till dig till Schweiz. Så det är det han gjorde, Mats. Alltså jag älskar honom, han är ju min bästa polare i Sverige. Och så jag beställde det. Jag beställde den här fantastiska paletten. Och jag tänkte jag skulle visa er hur den ser ut. Jag ska göra den på mina ögon idag. Och som ni ser nu så har jag faktiskt inga smink på ögonen, utan jag har bara sminkat mitt ansikte. Jag har ju foundation, jag har ju bronzer, highlight och läppstift har jag också såklart. Men mina ögon som ni ser, så har jag faktiskt ingen smink och ingen mascara. Så det ska vi testa på idag. Så jag hoppas verkligen att ni prenumererar på min channel och att ni klickar like på den här videon. Det skulle göra mig jättelycklig och äntligen få någon följare från Sverige. Så jag är så glad, okej? Ska vi köra igång då? Let's do it! Så här ser den ut och den är jättefin. Den är så här beige färgad och jag älskar den. Det är riktigt bra kvalitet. Och sen öppnar man det som så här. Och det här har faktiskt Bianca sagt, man ska alltid ha med sig också när man reser, för det är ju som en skydd till själva ögonskuggspaletten. Så här ser den ut och den är som ni ser lite så här lite högre liksom, som dimensionell, så jag tycker det är fantastiskt vacker. Och då står det Caia på det, och på baksidan står det bara ögonskuggspalett eyeshadow palette. Precis. Den här paletten kom ju också såklart med en sån här, en liten kort där det står thank you very much for supporting from day one. Så det var väldigt fint av henne och av Caia teamet. Så är ni redo? Jag har faktiskt redan kikat på det. Jag var ju som tvungen. Så här ser den ut. Oj, förlåt. Jag tar ju bort den här först. Det här var ju som en plastgrej. Och jag vill inte göra er blinda liksom. Men så här ser den ut. Kolla på färgerna. Alltså de är så vackra. Och du har ett jättestort spegel. Jag ska också titta på den för mig själv. Alltså spegeln är jättevacker. Och ögonskuggorna är ju ganska stora, som ni ser. Gör så här. De är ganska stora, så du får väldigt mycket produkt. Och Bianca har ju sagt att de är väldigt pigmenterade. Och hon gjorde de här sminkpaletterna i Milano. Och jag är väldigt glad och intresserad att se hur de presterar på ögonen. Jag ska också göra en swatch. Jag ska swatcha varje färg på mitt underarm. Och sen ska jag visa er hur den ser ut. Så här är ett video på det. Så ja, nu när ni har sett det då så vill jag faktiskt prova på färgerna. Hon har olika namn på varje färg. Och det är ju faktiskt städer som hon älskar väldigt mycket. Det står Tokyo, Mykonos, Paris, Milano. Alltså olika städer som är väldigt viktiga för henne i hennes liv. Jag och Bianca, jag tycker i alla fall att vi har ungefär samma hudtyp och hudfärg. Så jag tänkte att de här färgerna är precis det jag älskar. Det är exakt det jag är ute efter. Så när jag såg det så tänkte jag att den här ska vara min på en gång. Så idag ska vi prova på lite färger. Sådär ja, nu är det lite bättre, eller hur? Så nu kör vi. Första borsten jag ska använda mig utav är en Mac 217. Och det är så här fluffy brush. Och jag kommer att använda färgen Stockholm. Förlåt, nu ska jag vända igen. Jag ska visa er den här färgen. Alltså färgen Stockholm. Jag tycker det passar väldigt bra. Viktigtvis alltid göra så. Och sen går jag i alla fall. Jag ska visa er för så blir det bättre tror jag. Och då gör jag som min crease. Alltså transitional color. Runt om ögat. Och helt ärligt så är den här färgen jättefint. Den presterar riktigt bra måste jag säga. Jag vill andra på samma sida. Stockholm igen. Runt om. Gud, jag är så glad. Det känns så konstigt att prata svenska på en video. Åh, herregud. Det är lite fallout, men det är ganska normalt. Så det är ju som, om du kollar till exempel Anastasia Beverly Hills paletter, det är ju precis likadant. Så det är ju inget konstigt. Huvudsaken de presterar bra. Sen tror jag att jag ska använda mig av Santa Teresa. Och de ser ganska lika ut. Men jag tycker att Santa Teresa är kanske lite mer orange. Och den är lite mer varm i färgen, medan Stockholm är lite kallare i färgen. Så Santa Teresa igen. Och jag tycker det är en jättefin färg. Gör vi samma sak på andra sidan. Gud, den är jättefin. Och jag har haft jättestora förväntningar för den här paletten. Och jag måste säga den är jättefin. Alltså, gud. Alltså de här färgerna är fantastiska. Vi måste som kolla hur de andra är då. Så, nu är jag färdig med de här två färgerna. Och då vill jag använda mig utav en annan färg, en lite rödare färg. Och det är ju den här färgen Tokyo, ser ni det? Den här lite rödaktig. Och då doppar jag i en annan brush och den här är ju från Zoeva 228 Lux Crease. Det är precis det där vi ska inne i kris. Så, försöka som dutta lite grann och sen cirkelrörelse. Så gör man så cirkelrörelse. Gud, jag kan inte prata svenska någon mer, herregud. Så först duttar jag och sen så cirkelrörelse. Gud, vad vacker den här färgen är. Åh, gud. Superfin. Gör jag en till runda bara för att jag vill vara lite extra idag. Och dutta och sen vidare. Gud vad fin den är. Och jag försöker att gå lite så. Och inte runda till det så mycket utan avlånga så på sidan. Gud så fin. Gud så fin. Sen tar jag som en fluffy brush. Och jag ska försöka bara ta bort alla så harsh lines. Runt ögat och runt färgen så allting blir som en och samma färg ungefär. Så, jättebra. Jag älskar den just nu. Sen, som ni ser, a little bit of fallouts. Men det är inte mycket alltså. Vad ska vi köra på nu? Jag skulle vilja kanske prova. Alltså jag är ju Gud, jag är jättekär i en färg. Och jag tror jag ska prova den. Och det är ju Sun Bards. Och det är ju den färgen som gjorde att jag varit så. Jag måste köpa den här paletten. Den här Metallica. Och jag ska använda fingrarna för det. Jag tycker att det blir mer så precis. Och jag ska prova faktiskt med Caias spegel och göra det. Och inte mitt eget spegel, okej? Okay? Och jag tycker att den här spegeln är jättebra kvalitet. Den är jättebra. Så det nu doppar jag in. Kolla färgen. Så fantastiskt fin. Och då ska jag bara applicera det på själva ögonlocket alltså. Och jag tycker alltid med dessa metalliska färger så ska man faktiskt använda fingret. För då får man bäst payoff, säger man på engelska. Alltså man får bäst färger, mest prestation på själva färgen. Men gud vad fint det här varit. Gud vad fint. Ser ni? Gud, det finns ingenting jag älskar mer än de här färgerna. Så fint. Ser ni färgen? Alltså den är så fin. Åh, då gör vi samma sak på andra sidan. Då ska jag göra så här så det ser bättre, eller hur? Så har jag här. Förlåt om jag gör jättekonstiga miner när jag gör sminket. Det känns bara jättekonstigt. Men gud, så fint. Och sen kommer jag faktiskt att ta en egen, så en borste faktiskt. Och den här är Zoeva Cream Shader. Och jag kommer faktiskt att dutta lite färg på det också. Bara för att se om detta också hjälper. Eller om det är bättre med fingrar. Jag tycker det är definitivt bättre med fingrarna. Men så är det med alla de här typer av färger. Gud, så fint. Så här ser den ut. Jag älskar den. Och sen tror jag att vi kör en annan färg. Och det är Cape Town igen. Och det är också lite mer så bordeaux färgad. Och då doppar jag den här Lux Crease från Zoeva 228. Och bara i själva crease ger lite extra färg. Åh gud, så fint. Riktigt fint. Så. Går in på brushen igen och försöker bara brush off. Och göra allting mer så en och samma färg liksom. Så fint. Så. Sen under ögat så kommer jag att använda mig utav en annan typ av brush. Och det är ju också en Zoeva brush. Smudger 226. Så här ser den ut, som är väldigt så här liten. Och jag kommer att köra faktiskt Tokyo. Och Cape Town under ögat. Ska vi kanske göra så här så vi ser bättre. Så. Och jag älskar de här färgerna. Mina ögon är ju liksom brungröna, och de här färgerna gör ju att min gröna färgen i ögonen blir ännu mer liksom, det syns mycket bättre. Det älskar jag. Gud, så fint. Och sen lite Tokyo. Så först hade jag Cape Town och nu kör jag med lite Tokyo under ögat alltså. Så här ser den ut. Fint. Så fint. Nu ska vi köra någonting ovanför. Alltså ögonlocket, alltså här under ögonbrynen. Ska vi köra jag tror att vi ska köra det här Ibiza-färgen som är här. Ser ni det? Den är lite glittrigare och jag tror att det kommer passa bra. Då kör jag med 238 Zoeva Lux Precise Shader. Så den är väldigt liten. Då doppar jag in här. Och sen tror jag att jag kör... Åh gud, så fint! Ser ni det? Så fint. Den är så fin. Och sen såklart... Här ovanför. Gud, så är. Gud, så fint. Ser ni hur vacker det är? Det glittrar hur mycket som helst. Gud, så vackert. Ser ni det? Så, sen tänkte jag ska ha på mig lite mascara. Och sen ska vi ha på oss lite... ögonfransar, lösögonfransar. Mina lösögonfransar är ju från Ardell. Och det är ju, vad heter de? Faux mink wispies heter de. De är jättebra. Och mascara ska jag köra med min Givenchy Couture Mascara. Så här ser den ut. Och den brush är faktiskt så här. Den är jättecool. Så jag ska köra först det. Gud, jag är jättekär i den här looken. Alltså jag måste säga, det är en av de finaste paletterna jag har sett. Och den här paletten heter faktiskt Bips palett, kallas den för. Och Bips är ju Biancas smeknamn. Och det är ju för att det är faktiskt hennes favoritfärger. Hon vill ju göra en ögonskuggspalett som hade alla hennes favoritfärger. Och någonting som redan finns i en och samma palett, så du behöver inte använda 2-3 paletter för att hitta alla dina färger liksom. Så jag tyckte det var riktigt cool. Så då jag ska bara sätta på lite ögonfransar och sen kommer jag tillbaks, okej? Så nu är jag tillbaka, jag har satt på mig lös ögonfransar från Adele. Och jag är jättekär i den här makeup. Jag älskar färgerna. Jag tycker faktiskt de här färgerna är väldigt olika. Du kan använda dem till en väldigt speciell occasion, alltså speciellt tillfälle som till exempel nyårsafton eller julen. Men du har också andra färger som skulle fungera jättebra till vardag. Det här för mig är ju egentligen en vardag. Look, I don't really care. Jag tycker man ska faktiskt ha kul när man vill ha på sig ögonskuggor, så jag är jättenöjd. Jag tycker färgerna är jättebuttery, jättekrämiga, väldigt mycket pigment. Jag tycker de faktiskt fungerade jättebra på ögat. Jag tycker de var väldigt blendable. Jag älskar Bianca Ingrosso, så jag har ju faktiskt inte tvivlat på att det här skulle bli en succé, och jag tycker faktiskt det är det. Jag älskar hennes ögonskuggor och jag tycker att det ser ju fantastiskt ut. Och jag längtar till att köpa faktiskt mer grejer från henne. Kanske jag behöver de där ögonborstarna. Jag kanske gör det, så jag kanske ska köpa dem åt mig också. Men den här paletten kostar 575 kronor. Och jag tycker inte att det är så farligt, för man tänker man har väldigt många olika skuggor och de är ganska stora, så jag tror att det är faktiskt värt det att lägga lite extra pengar på det. Och ja, det här är the final look. Jag är jätteglad och jag hoppas verkligen ni gillar den här videon. Jag skulle bli jätteglad om ni vill kommentera under, och om ni vill prenumerera till min kanal, det skulle mig göra jättelycklig. Jag ska försöka göra video också på svenska, inte bara på engelska, men vi får väl se. Tack så hemskt mycket för att titta min video. Ha en jättebra kväll. Hej då!